Den större sidovinkeln är 4 gånger så stor som den mindre. Teckna en ekvation och räkna ut storleken av de båda vinklarna. Vi börjar med att anta att vinklarna är x och 4x. Sedan sätter vi upp ekvationen och då vet vi att x plus 4x ska vara lika med 180 i och med att de är sidovinklar. Och det kommer bli 5x som är lika med 180. Och för att få bort 5:an dividerar vi med 5 på båda sidor. Och då får vi att x skulle vara lika med 36. Och vinklarna blir då V1 kan vi sätta till 36 grader. Och den andra vinkeln som jag kallar V2 blir då 4 gånger 36 och det är lika med 144 grader. Svar. Vinklarna är 36 grader och 144 grader.